står på tur här efter Kim. Det var Maria Sjögren, Vänsterpartiet, och därefter Teresa Laurén, Socialdemokraterna. Varsågod Maria. Ordförande, ledamöter, åhörare, radiolyssnare och webbtittare. Ja, äntligen säger jag också. Äntligen blir det en förändring. Äntligen Eskilstuna. Det här är ett mycket modernt förslag och jag välkomnar det. Och Vänsterpartiet välkomnar det. Jag vill prata om de vi saknar i fullmäktigesalen idag. De förtroendevalda som jag vill väljer att bli fritidspolitiker i framtiden. Väljer att bli politiker, heltidspolitiker. Jag vill ha dem. De är inte här allihopa ikväll. Varför det? Därför att de har svårigheter att ta sig ifrån hemmet. Man har svårt att få ordning på barnomsorgen under kvällstid. Jag pratar om ensamstående kvinnor och män. Det finns ensamstående män, ensamstående kvinnor med små barn. Det är en väldigt svår situation när man ska närvara på fullmäktigemötena så här på kvällstid. Kvinnor, unga kvinnor inom politiken, de tappar vi snabbt. Många känner en glöd, energi när de kommer in i ett politiskt parti. Men sen tar det inte lång tid förrän vi tappar dem. Och där bär vi alla ett ansvar. Alla i den här fullmäktigesalen har ett ansvar för att se till att peppa unga kvinnor att hålla sig kvar. Och oftast det som begränsar unga kvinnor, det är när de blir mammor. Så. Och därför så är ju det här sådana saker som underlättar för kvinnor och män att både ha ett familjeliv och kunna sköta politiken. Att närvara vid kommunfullmäktigemötena en gång i månaden. Att kunna ha barnomsorg hela dagen och veta det. Att vara lugn med det, Stefan. För det är där det handlar om. Det är de som har svårigheter. Det är de som säger, nej men det där är ingen för mig. Jag behövs inte. För sådana system har vi. Därför tycker jag att Jimmy Janssons tal var ett oerhört bra tal. Och jag tycker det är avgörande för framtiden att vi gör den här förändringen. Här finns det flera politiker som har nämnt att ja, det finns olika synpunkter. Vi måste koka ihop någonting. Nej, det finns inte olika synpunkter i den här frågan. Det finns bara en grundläggande. Och det är, vill vi ha demokrati så måste vi göra förändring. För det här är inte demokratiskt. Det är inte demokratiskt att ha det på kvällstid. Och det är därför att Eskilstuna är en av fyra då städer i Sverige som har kvar det på kvällstid. Landstinget har det inte på kvällstid. Sverigedemokraterna, det låter som gärna machopartiet, men det är ni ju. Ingen jämställdhetsanalys. De bara, vad är jämställdhet? Finns det? Finns det kvinnor? Ja. Ni har kvinnor i ett parti, hur mår de? Det här gör mig rasande när man inte pratar om jämställdhetsperspektivet i den här frågan. Och bara liksom vifta bort det. Den enda som lyfter det, det är Jimmy Jansson. Och han är ordförande i kommunstyrelsen. Och tack och lov att han är det. Är du klar, Maria? Så, man kan ju säga så här också. Jag vill ha in fler av dem som inte är förtroendevalda idag. Det betyder inte att jag inte vill ha de förtroendevalda som är här idag. Men om vi tittar på Kommunals medlemsgrupper, så tror jag att de skulle ha en hel del att säga om det här systemet. Sen är inte det bästa att ha det på dagtid heller. Vi måste ha någon tid på dygnet. Och dagtid är mycket bättre, så jag var dem, för många av deras medlemsgrupper. Så det är intressant att höra det fackliga perspektivet här också. Och det man ska komma ihåg är också att Eskilstuna har ju inte för så lång tid gjort en förändring i arvodes eller för reglementet kring föräldraledighet och så. Och det här är ytterligare ett steg. En utveckling, en förbättring. Så Sverigedemokraterna och Stefan Kristig, ni måste tänka om. Ni måste tänka på alla. Och ni måste framförallt tänka på de människor som vi inte når ut till idag. Ni måste tänka på vilka som sitter i den här salen och vilka som inte sitter här. För det finns bakomliggande orsaker som är grundläggande som vi kan åtgärda genom våra politiska beslut här och nu. Och det är därför vi ska fatta beslut om att ändra kommunfullmäktigestider. Inte för att du har haft problem med hur du ska få ordning på din kommunfullmäktigelista, Kim Fredriksson. Det handlar inte om dig. Det handlar inte om egoismen. Det handlar om demokratin och vi tillsammans. Hur vi får fler människor att växa och bli politiker i Eskilstuna kommun. Bifall. Maria, du kan stå kvar, för på ditt inlägg har det begärts replik först av Kim Fredriksson. Vilket nummer var det där? 3. Varsågod Kim.
Ja, tack för ordförande. Här tar ju Marie Kjellgi så att hon nästan spricker och anklagar Sverigedemokraterna för det allra konstigaste påstående efter påstående. Vi börjar med det första, du säger att det är bara Eskilstuna som inte har dagtid. Men det är ju felaktigt ju. Det är fler kommuner som har kvällstid än dagtid, vill jag påstå utifrån de premisser jag har kollat utifrån. Så där kan du ju gå hem och läsa på innan du går upp och håller dina brandtal om jämställdhet och liknande. Ja, vi har kvinnor i vårt parti. Vi ökar ganska mycket bland kvinnliga väljare också. Det kan du ju ta med dig. Undra vad det här beror. Det beror inte på att vi yrkar avslag på förslag om att lägga det på dagtid. Det måste vi förstå att det är så, så ökar man inte bland väljare. Vi kan ju ta råd av oss i och med att vi ser ut att gå ganska bra för oss. Och sen vet jag inte mer vad det var, men det var massvis med konstigheter där du höll på med. Repliksvar, Maria Kjellgren. Nej, men det jag hänvisar är ju till den utredning som har gjorts och när man tittat runt i Sverige. Så jag vet inte vad de har, om de har utrett fel då, om det är om Eskilstuna är en av fyra kommuner som är kvar. Det får väl i sånt fall, då får du väl säga att det är felaktigt då. Jag vet inte vad du har för kanaler, om du har ringt SDs partikansli. De kanske inte har den korrekta informationen. Och sen när det handlar om era jämställdhetsanalyser som ni gör i ert parti. Jag har faktiskt, jag undrar verkligen faktiskt hur det står till i partiet. När så många kvinnor faktiskt tror jag har det ganska tufft i Sverigedemokraternas lokala parti och i partiet centralt kanske. Varför försvinner kvinnorna hela tiden då? Nu kanske vi inte ska analysera deras partis inre arbete. Vi pratar om fullmäktige sammanträdestider, men Kim har en replik kvar. Ja, för det första så kan jag ju berätta att vad du tror, jag tror gör man i kyrkan och du har helt fel. Vi växer väldigt mycket bland kvinnor i väljarkåren. Vi får in fler kvinnliga medlemmar, kvinnliga företrädare. Det är bara att gå in och titta på val till kommunala uppdrag. Väldigt många kvinnor där, men det vill ju inte du se. Och sen, nu nämner en utredning. Vilken utredning nämner du? Vilken utredning säger att det är bara Eskilstuna som har kvällstid? Vilken utredning då? Nu får jag berätta för oss andra som inte har läst den här utredningen. Varsågod. Det är det som Jimmy Jansson har hänvisat till. Så jag vet inte. Då har väl han svar på det. Nästa replik går till Stefan Kirstik. Varsågod, Stefan. Tack för ordförande. Maria Kjellgren beskyllde mig för egoism och även fast jag nämnde liksom flera ledamöters situation här. Och först och främst så avsäger jag mig sådan retorik och ton. Personligen så gillar jag inte den tonen gentemot ledamöter emellan. Men du nämnde det här med jämställdhet. Och då kan jag ta de här, till exempel ensamstående mödrar. Vad tror du händer med den ensamstående mödern som måste vara borta då, minst en gång till från jobbet? Hur tror du hennes karriärlön till exempel kommer se ut? För det är många kvinnor idag i Sverige som har låglöneyrken. Och hur ser du på att om hon nu är ensamstående att hon ska få ihop livet om hon är borta en gång till från jobbet? Tack. Tack för det. Då går repliksvaret till Maria Kjellgren. Varsågod. Ja, men så här. Om man är anställd i Eskilstuna kommun eller anställd i landstinget eller anställd i staten så finns det ingenting som kan hindra en arbetsgivare, en chef från att gå ifrån och ta tjänstledigt för att närvara på nämndsammanträde, fullmäktigemöten eller vad det nu är. Och är det så att det är på det viset så får man lyfta det. För det är ett problem i sånt fall med demokratin på olika arbetsplatser i Eskilstuna. Därför att man ska både kunna gå ifrån för att ha fackliga uppdrag och politiska uppdrag. Det ska uppmuntras, för den här organisationen är politiskt styrd. Därför behöver vi de förtroendevalda som sitter här ikväll och som är med på alla nämnmöten. Och då vet jag att det finns svårigheter när det inte är det offentliga. Att det kan vara svårare när man jobbar privat till exempel. Och det får man ju lösa då med respektive förtroendeval. Jag har själv fått vara med och lösa sådana situationer. Det som du tar upp är ju, alltså det här blir ju viktigt då. Jag tycker det här blir ett påtryckningsmedel för att tala om för vår organisation att de här behöver vara lediga en gång i månaden. Maria, nästa replik går till Stefan Kirstik. Varsågod. Tack för ordförande och tack Maria. Men jag kan ju påminna också att alla är inte anställda av staten, även fast kanske Vänsterpartiet ibland vill det. Utan jag syftar på karriärlöner långsiktigt också. Och då säger du, ja, men jag vill ha sammanträdestid på morgonen och de som
inte klarade de som jobbar privata med privata företag. De får skylla sig själva och de får lösa det. Det är det du säger. Och jag ser inte hur det tar hänsyn till varje människas behov här. Tack. Repliksvar Maria Kjergi. Ja, nej, det var inte det jag sa. Det var inte det jag sa. Men nu har du misstolkat mig. Jag sa, i offentlig sektor så finns det ett krav på arbetsplatserna, arbetsgivarna, att släppa när den personen vill vara ledig för ett förtroendeuppdrag. Det är lättare så att göra det inom offentlig sektor. För vi förväntar oss det här. Men det är svårare att påverka om man jobbar inom till exempel det privata och näringslivet. Vi har inte samma möjligheter till påtryckning. Det är jätteviktigt såklart att man kan göra karriär. Men det du säger då, Stefan Kristik, det är om du väljer politiken, då är du slut. Om du väljer facklig väg, då är du slut. Det finns inga karriärvägar, ingenting. För du ska bara anpassa dig till de här systemen som vi har. Du ska kunna ta ledigt då, efter arbetstid. Ingenting annat ska vara möjligt. Du kan, egentligen skulle ingen kunna närvara på några nämndmöten i Eskilstuna kommun som vi har idag. För då kan man inte göra karriär. Alltså vi kan ju inte motivera våra förtroendevalda med det. Det är därför jag menar att det här möjliggör ju också att göra karriär för den som vill. Det vill säga, visar man att man tar ett ansvar för kommunen och tar sitt ansvar som politiker, så kan man också växa på arbetsplatsen. Och tack, kanske Maria. Växa där och få en bättre tjänst. Ha koll på den där lilla... Du har ett replik. Ja, jag vet. Elda upp mig. Du kan stå kvar, för du har Adam Martinen också, ja. Begärt replik på dig. Och... Sorry. Tack, fru ordförande. Jag tänkte passa på att ställa en fråga till Kjergi med anledning av anförandet. Du sa att det är inte demokrati att ha fullmäktige på kvällstid. Och det är ju lite underligt att det kanske alltid är så. Så fort det går Vänsterpartiet emot så är alla andra fascister. Men jag tänkte fråga, är det verkligen din världsbild att det är så? Har man kommunfullmäktige möten på kvällstid så är man en del av en fascistisk församling. Är det så er världsbild ser ut? Tack. Repliksvar Maria Kjergi. Adam Martinen, alltså jag blir chockad över ditt sätt att uttrycka det. Det är allvarligt. Det är allvarligt så som du formulerar dig. Det måste jag först säga. Det känns inte ens bra att svara dig och svara med replik. Jag tycker att du sjunker så lågt så att det är pinsamt. Men jag ska ändå säga det, att det finns väldigt många som inte kan delta på fullmäktiges sammanträden. Okej? Okay? Så du får prata med de grupperna. De finns i Eskilstuna. De deltar inte i politiken. De blir inte förtroendevalda. Och de vill jag ska engagera sig. Då tycker jag det är mer demokratiskt. Replik Adam Martinen. Tack för ordförande. Jag har faktiskt hört massor med skäl till varför man inte kan engagera sig politiskt. Men just kvällstid har aldrig varit ett skäl som jag har hört. Och jag har inte läst någon studie heller där det finns några motiv till vilka grupper som inte kan delta på kvällsmöten respektive dagtidsmöten. Utan det här är en uppfattning som jag upplever har bildats bland gruppledarna i Eskilstuna. Och det är där initiativet har kommit ifrån. Men det du sa i ditt anförande, det var ju att det inte är demokratiskt att ha ett möte på kvällstid. Vad baserar du det på? Och är det så att Vänsterpartiet har en bild av den här församlingen som en fascistisk eller icke-demokratisk församling bara för att den sammanträder på kvällstid? Det skulle vara intressant att veta hur Vänsterpartiets världsbild ser ut i det här läget. Tack. Repliksvar Maria Kjergi. Jag kräver att du går en kurs i jämställdhetskonsekvensanalys, Adam. Sen kan vi prata. Då var replikskiftet slut och ordet.